Så, hej och välkomna till FZ:s livesändning från Summer Games Fest 2023. Välkommen även Thomas Fredrik. Tack så mycket. Hur är läget ikväll? Det är spännande. Vi får se vad som bjuds. Ja men exakt, spänt. Peppande. Hej chatten, hur står det till med er? Hör ni oss bra? Fungerar ljudet? Det är vår standardfråga. Det lär vi få veta snart. Om det funkar eller inte. Ja. Vi så erfarenhet som vi är så frågar vi. Ja precis. Snälla, säg att ljudet är bra, även om det inte är det. Precis. Ja, där någonstans har vi min gamla telefon lite också. Låten ska vi ta bort. Hörrni, det är en spännande kväll. Det är Summer Game Fest som vi har, vad ska vi säga, i brist på E3 som inte längre finns. Får man väl ändå säga. Ja. Vad är Summer Game Fest? Vad kan vi förvänta oss ikväll, hörni? Summer Game Fest är väl väldigt mycket så här gott och blandat på, så lite så här surprise på, så man vet aldrig riktigt vad man får. Nej. Xbox och PlayStation, där kan man ändå ringa in ganska bra. Här kan det dyka upp väldigt mycket. Det kan det göra. Men det är många företag som har sagt att de ska vara med och visa upp grejer här. Ja, det är väl typ alla företag. Ja. Det är väl med, känns det som. Precis. Ja, det är väl... det är Jeff Keely som driver det här har väl en ambition att det ska vara så många som möjligt som är med. Att det ska se så stort ut som möjligt. Ja. Han har ju en förmåga att få med några stora spel varje år. Ja, 2021 var det ju Elden Ring, var det gameplay första, eller hur det var? Release-datum? Ja, precis, datum var det i alla fall. Jag tror också det var gameplay. Ja. Och det var ju väldigt, väldigt stort. Och förra året hade han ju fått med The Last of Us, den här multiplayer. Precis. Just det. Och även remaken där som läckte ut några timmar innan trailer och allt. Men, just det, så var det också. Ja. Vad ska man göra? Ja. Det är väl ofta så att det läcker lite innan. Ja. Men just det, vad hade vi förra året annars 2022? Var det något särskilt man kommer ihåg? Mycket sci-fi skräckisar kommer jag ihåg. Det var Aliens, Dark Descent och Callisto Protocol. Och så var det några andra som jag inte riktigt kommer ihåg. Men jag kommer ihåg att det var ännu en sci-fi skräckis tänkte jag. Just det. Men det var blodigt och rymdigt. Ja. Rymdigt. Ja, rymdigt. Det var, vad kommer jag med? Jag kommer ihåg att det var Metal Hellsinger. Just det. Var ju lite, det är ju svenskt sådär, så det var ju lite kul. Det var roligt. Ja, det stack ut väldigt mycket. Det var väl det skiljer sig från mig nog vad man förväntar sig. Det var den man minns ganska bra efter. Ja. Kul med lite annorlunda också sådär. Och vad hade vi mer? Jag kommer ihåg att det var ju faktiskt den här trailern för Goat Simulator 3. Ja, just det, när jag satt där. Vad var det på? Just när man tänkte att det var... Dead Island 2. Just det. Och det var innan Dead Island 2 hade återuppstått så att säga. Så man kände bara... Först trodde man att det var det. Ja. Och det var roligt för det var ju svensk dansbandsmusik eller vad man ska kalla det. Paul Palette, Just det. Oh. Det var härligt. Ja, det var speciellt. Jag ägnade det senaste året att köpa alla Paul Palette-skivor. Är det du har gjort? Nej, det har jag inte. Jaha, men okej. Kvällen som kommer nu då, vet vi någonting? Anar vi någonting? Vad säger ryktena? Vi vet lite för mycket skulle jag säga. Är det så? Jag har droppat ut lite mer och mer. Som det blir att man, det är väl jag vet inte hur många det är nu. 4, 5, 6 stycken i alla fall. Ja. Som vet grejer som ska visas. Nu har jag någon typ av hjärnsläpp här. Cyberpunk expansionen. Ja. Just det. Phantom Liberty. Ja, det är väl den stora. Mortal Kombat 1 ska visas. Just det. Fortnite ska visa upp sin nya säsong som kommer imorgon eller vad, tror jag. Just det, en djungelsäsong. Ja, den är med. Vad hade vi mer? Ja, men det landar någonstans i 5 eller 6 grejer tror jag officiellt. Och så var det någon Steam-sida som det tydligen listas grejer på också. Just det. Inga riktigt stora namn där, men det är en hel del i alla fall grejer som visas. Så det är väl drygt 40 studior som är med. De har 40 spel eller 40 trailers någonting. Ja, 40 någonting som ska visas. Det kommer bli åka av. Ja. Det kommer bli. Hörrni i chatten, vad hoppas ni på av kvällen? Skriv av er, det ska vara kul att höra vad ni har för förväntningar. Både på showen men kanske framförallt på titlar eller liknande. Vad har vi av egna förhoppningar om vad som ska visas ikväll? Men det är väl just det jag hoppas på någon överraskning, för just det här att det kommer mitt emellan här PlayStation och Xbox. Då känner man, då kan det inte bli troligtvis inte någon PlayStation. Jag har väldigt svårt att kan tro det inte bli förmodligen. Nej, jag har väldigt svårt att tro att de kommer visa upp någonting. Så
någonting nytt och spännande som jag inte hade en aning om. Det hoppas jag på. Det har ju ryktats om, eller önskats ska man väl kanske säga, önskedrömmar om det här Shadow of the Elder Tree, expansionen. Just det. Den vore ju rätt fet om de fick till. Ja. Just i och med att det var så stort announcement för 2 år sedan på Just Elden det. Ring. Så det, går man på det så känns det inte alls orimligt att det kan dyka upp. Men det finns väl ingenting konkret som pekar på det å andra sidan, vad jag vet. Nej. Det känns som de eventuellt är ganska tidigt i den här, för de har ju bara visat den här konceptbilden än så länge. Så det är, Ja. Nej, men det hade varit kul med en sån stor, riktig kioskvältare om de drar till med. Jag tycker det hade varit roligt om, helst någon så här helt ny annonsering. Alltså inte en 2 eller en remake. Inte Call of Duty då? Nej, men du förstår, även om det finns spel man älskar så här, ja, det vore kul. Man blir ändå glad om det kommer en uppföljare eller en ny. Men det mest spännande är när det kommer en helt ny titel, gärna från liksom en stor studio eller liknande. Ja. Det tycker jag hade varit spännande. Precis. Ja. Vad säger chatten då? Det är någon som frågar efter Starfield nytt, men då får man vänta till på söndag. Ja, på söndag kväll är det då. Dels så har väl Xbox sin show. Jo. Och efter den så kommer en dedikerad show bara till Starfield. Och då sänder vi också live. Jajamän. Så på söndag kväll då kan ni hänga här med oss också. Jag är spänd på hur trött Todd Howard ser ut. Ja, alltså det sista man vill höra är ju att de bjuder på massa godis och sen säger de men jag är ledsen, vi kommer att försena det. Det är man ju lite rädd för. 11 november 2033 istället. Ja, herregud. Ja, det blir intressant. Ja. Jag tror att jag ligger före dig för övrigt. Oj! Ja, Ja. Det börjar närma sig, ska vi se lite hur det ser ut här va? Ja. Det är nära nu här. Det är till och med närmare för Thomas. Ja, min klocka leder med 10 sekunder. Oj då. De här 2 klockorna. Ja, det här är vår officiella Ja. FZ-klocka så det är den vi får följa. Du får vara vår nestor ikväll, Thomas. Sitta där och förutspå saker och veta saker innan de Så händer. inte jag förstår då i så fall om jag följer. Just det. Ja, men det ska ju bli kul att se lite vilket tempo det är också. Det brukar vara ganska bra tempo. Inte så mycket snack utan mycket trailer. Så det vill vi se också. Ja. Så vi får se. Vi ska försöka hinna med och växla emellan att vi tittar på trailer så att vi försöker kommentera lite tankar och känslor här. Och vi hoppas att ni är aktiva i chatten. Berätta vad ni tycker, vad ni känner när ni ser saker. Så vi får lite koll. Nu drar det igång här va? It's happening. Offensive content. Oj, läste jag fel. Spännande. Jeff är på offensiven. Some viewers may find it offensive. Oj. Spännande. Ja, ska vi lämna över och låta lite. Take it away, Jeff. Jeff Keighley. Hello, everybody. Welcome to Summer Game Fest. We are in person, and today we've got a look at what's next in video games for you. We are live here in Los Angeles at YouTube Theater, and it feels so good to be in person with a live fan audience for the first time ever. Welcome, everybody. When I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would grow into this. Today, the video game industry has come together to show you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat 1. It delivers, don't worry. Alan Wake 2, the reveal of Fortnite's next season, and yes, we do have a very special grand finale that you're not going to want to miss. That's all I'll say right now. But let's get right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. Here we go.
kingdom is cursed. The prince has been kidnapped and taken to a forbidden land. All hope rests with us, the Immortals, to rescue him and save the Empire. But we weren't prepared for what was coming next. Then again, they weren't prepared for me. Better get better with time. I can't see an enemy ending the plot. My struggle came with a purpose. Now I'm about to turn it down to a burden. You see, I ain't begging. I'm an undeserving. I put that on every battle. I thought I had a place to play. Don't take a chance. Really take a fight. Been through the dark times. So I came with the dark side. Better show you the light. See how I rose up. All the warrior grown up. Never giving them hope. Keep them all warriors. Victorious. Put it home on any enemies get close. So I see the danger coming. In these times of darkness, hope is the only thing that keeps us fighting. I will fulfill my destiny and save the kingdom. Okej, där fick vi Prince of Persia. Precis, man väntar ju på den här remaken ska komma någon jäkla gång, men den är tillbaka till ritbordet och så får vi det här istället. Men alltså, Otippat får man ju säga. Ja. ja, men lite otippat, men också så här ungdomligt. Dels i musiken som chatten påpekar, men även i designen av karaktärerna. Ja, men tonen liksom, det känns så här teenage angst. Ja. En vuxen som gör en ungdomlig take på Jag är glad besviken. Gladsviken. Ja. Ja, spännande. Okej. Men alltså, Prince of Persia, det spelade jag när jag var jätteung på en gammal Mac. Jag hette de. Ja, kör du på Amiga eller C64? Ja, alltså det här var något helt annat. Ja. Fast den hade ju lite just den här 2D-grejen med de svåra hindren. Alltså det var ju överjävligt svårt alltså. Men de hade ju inte riktat in sig till oss, känns det som, med den här trailern. Nej. Vi ska inte spela det här Prince of Persia. Jag fick så här lite mobilvibbar också av någon anledning. Det är aldrig bra. Nej. Du känner försiktigt negativ. Försiktigt negativ. Eller vad så, gladbesviken. Gladbesviken. Det var ett bra ord. Okej, ska vi kika. Det verkar bli Mortal Kombat här. Mortal Kombat. Vi kollar. Extended first look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! I have had enough of you. Then go before I put you down. Fight! Today, you have proven worthy of joining us. Come, there are other champions I must gather. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Enough! Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. Whatever experience I lack, I make up for in heart.
If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly covet my throne? Okej, där fick vi extended gameplay. Det var verkligen extended. Definitivt, och ett datum framförallt. 19 september. Ja. Det är inte så länge kvar. Nej. Men du, det var lite som chatten skrev här, Sniper Elite-vibbar. Och dessutom som Caesar skriver här, något för Sivert Öholm. Ja, ja, de varnade för offensive content i showen. Det kanske var här då. Här kom var det blodet eller var att de gjorde fingret? Det är ändå USA. Det är ändå, ja precis. Oj. Ja, okej. Ja, spännande. Vad har vi fortfarande med oss Jonas Wågström i chatten som är vår Street Fighter-kille. Det vore kul att höra hans take på Mortal Kombat 1. Om det är något han är peppad på. Oj, nu är det någon uppe på scenen. Vem är skaparen av Mortal Kombat? Okej. Är det något ni vill lyssna på? Ska vi gå över till det eller ska vi vänta här i chatten? Vi kanske ska höra vad de säger. Vi går över. Låt oss. Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into a fire god, right? And he created a brand new universe. And this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. Well, it looks incredible. Everything we saw there was, in-game gameplay. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You have your main, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah, normally in a fighting game, you'll see a roster, basically, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, they will join the fight. But a lot of blank squares there. Yeah, so it's kind of like, imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay. So you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see. That's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing, the best team-ups. Well, so how does that work? So you're in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Like, how often do they come in? It's not a tag team thing, right? Exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go, push that button with towards, and it'll do a different move. Push it with down, it'll do a different move. Okay. And so the combination. Oh, I see. So you can bring them in a combo almost. Exactly. And you see there's like a meter up on top, which is that'll limit it, so you can't obviously fire them indefinitely, but you can call them pretty much whenever you want, and they have, like in the middle of a combo, they'll have a lot of basically a whole arsenal of their moves. So Sonya, you saw come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there.
That's amazing. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? Same thing with Scorpion. But a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro popped in there. Yeah. Exactly. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games as far as getting, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, kind of nod to the old games. Well, speaking of nodding the old games, let's talk. You confirmed, I think, or at least known that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Johnny Cage, right? Is that true? Yes. That was, people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it? It's a huge first full circle moment. The first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. We were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, but we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters. So there's a lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. Och där var det, jag säger som Kalle, modigt att gå full nörd om Mortal Kombat på bästa sändningstid. Det var mycket Mortal Kombat där. Ja, de skojar inte när de sa extended i alla Nej, fall. verkligen extended. Jag tar med mig att Sub-Zero och Scorpion are brothers now. Jag vet inte vad det betyder, men framförallt så var väl det stort att Jean-Claude Van Damme är med i spelet. Ja, de har ju försökt, de har varit nära 4-5 gånger eller vad det var, och nu händer det äntligen. Ja. Hur gammal är han idag undrar man ju då? Hans reumatism gjorde att han inte orkar säga nej längre. Precis. Han kanske har suttit i rullstol och gjort voiceovers. Ja. Oj. Nu händer något. Något händer. Path of Exile 2. Då kollar vi på det. Bonanza. Where are the gods? Hey you! What's going on? Okej, det var nästan som lite teaser för Path of Exile 2 där. Diablo 4-dödaren, eller? Ja, alltså det är ändå modigt att gå ut nu när alla spelar Diablo 4 och visar bara hold my gotisk beer, här kommer något nytt. Ja, Tricke kommer inte se det i alla fall, för han sitter och spelar Diablo så. Ja. I am the Advanced Artificial Intelligence, Leviathan. Welcome to Bikitoa Island.
Okej, Exoprimal, vad såg vi här Fredrik? Ja, alltså det är någon crossover där, Street Fighter 6 fast alla är robotar istället och så slänger de in det här nya Capcom-dinosauriespelet och så blir det någonting som kommer i höst. Men Exoprimal kommer i juli tror jag, så det... Ja. Det ska vara online only stod det. Live service-spel under det här, ja. Kanske. Det händer något mer. Nothing more powerful than imagination. We can shape the fabric of reality, transforming everything you may think you know. That's right. Nicolas Cage is coming to Dead by Daylight in July. I mean, I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right... Okej. Nicolas Cage kommer till Dead by Daylight. Det händer mycket nu i mitt huvud kände jag här. Det är Street Fighter 6-robotar och dinosaurier och Nicolas Cage till Dead by Daylight och... Det händer lika mycket i ditt huvud som det händer i Nicolas Cage karriär. Ja, men nu kommer han ju på scenen, det var väl det som var grejen. Oj. Ja, men det måste vi ju kolla lite på. Nu tar vi in han. Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. Yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. And he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this? I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, Okay. and that really put the hook in, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, what I noticed, excuse me, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Well, we love having you in the video game world. We want to see Nick Cage in more games. Thank you. Thanks, guys.
Nick, thank you so much. Hopefully the first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go, lock it in. Okej, vi fick alltså Nicolas Cage being Nicolas Cage kan man säga. Ja, vi bad om överraskningar och det här får man väl ändå kategorisera det här som. Alltså, han är ju härlig när han glider in i sin gröna kavaj och är sig själv. Ja, men det känns som man bara liksom stannar bilen utanför, gled in på scen och bara snackar lite, gled ut igen. På till nästa filminspelning. Ja. Oj. Ja. Damn right I made it. Okej. Nicolas Cage har lånat ut sitt ansikte men bara en stillbild på sitt ansikte. Det såg inte jätteimponerande ut. Nej, det gjorde det inte. Det där var underwhelming. Oj. Jag teasar med Nicolas Cage och så kommer någon slags död Nicolas Cage. Ja. Så att det är fel logga där. Det skulle inte stått Dead by Day, det skulle stått Postad istället. Ja. Okej. Förbokning. Hello, Witcher fans. We are all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy the trailer. Neutrality. It won't get you a statue. But it'll certainly help in keeping you alive. I won't abandon Ciri. Neutrality has consequences too. You're right. Right. Well, that's deeply worrying. Everything that's happening. It's all connected. And she's at the center of it. If war is coming, there is no hiding her from it. You sure about this? Are you? History has a way of repeating itself. The dangers we've seen foretell an even more menacing future. For the first time, I understand real fear. We're witches. Is that so? I'll never get over how cute they look for monsters. And they're like, no, please, don't hurt me. And then, wow! Fangs. Just like a boatload of fangs. All up in your business. Okej, vi fick alltså lite tv-serier där såklart. Det brukar väl dyka upp Witcher säsong 3. Ja, precis. Och vad händer nu? Oj, vad händer nu?
ska vi kolla. Här kom det upp något mer. Vi kollar. Operation Control clears you for engagement. Oj, och där fick vi lite reklam. Då kan nu är det reklampaus. Ja, där gick det undan. Vi hann se lite från spelet Witchfire. Japp. Från The Makers of Bulletstorm. Precis, och Vanishing of Ethan Carter, så det verkar vara lite så här gäng där. Men man fick, jag fick en Bullets. Nej. Oj. Ja, vi hoppar in igen. Där kommer ni. No turning back after this. You sure? Okej, där är högt tempo. Kul, vad hann vi se? Vi hann prata lite om att det var Witchfire. Witcher säsong 3. Sen kom det ett PlayStation VR 2-spel som heter Crossfire Sierra Squad. Precis, ja men något sånt där. Som var co-op. Japp. Ja. Och nu kom Remnant 2 här allra sist. Men ingen Nicolas Cage nu senast va? Nej, det ska jag. Och så Remnant 2, men det var väl inget hittills som man kittlade i det här. Nej, Remnant 2 kände jag, det var lite som jag sa, om en AI hade gjort ett spel så Remnant 2, det kändes väldigt sådär. Witchfire såg lite kul ut, för det är de gamla Painkiller-utvecklarna, det var ju rätt tajta kontroller och så här. Ja, men lite såhär Bulletstorm-vibbar fick ju jag där. Så det, Men ja, ett co-op shooter till PSVR 2, var det de behövde? Det säljer nog. Ja, men det hade varit kul med något betydligt större till PSVR 2 va? Alex. Ja. Alex. Nu kommer något. Ja.
Okej, Sonic Superstars hösten 2023 fick vi där. Brand new adventure. Kändes det brand new? Ja. Eller? Nej, men det så, jag blev ändå lite glad där. Co-op och... 4 spelare såg det ut som man kunde. Ja. Det kan bli total kaos. Så Rayman Origins-vibbar när man körde 4. Ja. Lite som jag läste här i chatten. Äntligen ett Sonic-spel som inte ser total röv ut. I wish this universe had a few more things to do. Don't you get bored running across the map every day? Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait. Another busy day ahead of us. To the clouds. Bullets from the boat. The tournament's starting. Great. Let me get warmed up. Strike first. Need a hand? My pleasure. Let's see some sparks fly. Huh. Never mind. I miscalculated. Can you let me have some fun this time? Time for a buzz. Extra speed, too slow. Later this year. Honkai Star Rail. Honkai Star Rail. Eller som Marcus säger, nej men titta ett japanskt spel där alla kvinnor ser ut som strippor. Ja. Det var bröstfysik såg vi. Ja. Spel från uppgående bröstens land. Jag håller mig till Sonic faktiskt. Ja. Geppetto's puppet. We need your help. Je t'ai rencontré simplement et tu n'as rien fait pour chercher à me plaire. Je t'aime pourtant, ton amour ardent, rien je le sens, pourra tu seras toujours mon amour. Je te fuis parfois, mais je reviens quand même. C'est plus faux que moi. Listen, pal. Nice landing, but let's not make it a habit. Okej, Lies of P, 19 september. Läckert. Ja, men riktigt läckert. Musiken och designen. Ja, nej, jag är intrigued. Det där... Ja, det var lite bland det som kittlats mest hittills, va? Ja, att det släpps så snart också. Det gillar jag. Det fanns en demo ute redan nu, stod det. Det kan ju vara kul att kolla in. Spännande. Från bröstfysik till näsfysik då. Vi har slut på polygoner. Skicka fler polygoner.
かい王子、こんな人間の機械。いいぞ、やってみるか。いいのか？Okej, där fick vi Sandland. Precis, jag tänkte att det var sån här Dragon Quest Borderlands tänkte jag hela tiden. Men det var ju Akira Toriyama där, så karaktärsdesignen kändes ju igen. Men jag kissar på mig lite. Det är så fint ut. Det var det. Ja. Ja, alltså jag gillar den här designen. Jag tycker det är snyggt alltså. Det var lite trevligt. Det var inte så mycket info, det var mer så här stay tuned. Vi vet inte mer än så om några datum eller liknande när det skulle släppas. Ja, du verkar bygga på någon manga här, skriver någon i chatten. Så ja, okej, spännande. Mangan är kort och grym. Något för dig, Thomas, du kan läsa. Den är kort. Kort manga. Ja. Titta på manga, kort helst. Okej, där fick vi lite reklam för ett eget showcase från Annapurna. Inte Stray 2 som eller kanske. Kan det vara Stray 2? Det var ju tidigt, eller väldigt snart inpå. Det var ju förra sommaren Stray kom. Ja, men jag behöver fler katter. Ja, du gillar ju det ändå. Ja. Alltså. Ja. Ha, spännande. Vi hann... Ja, det var ju... Ja. Ja, men precis. 29 juni om man vill veta mer om Annapurnas spel. Ja, de sa one of our biggest announcements yet. Our guiding star has shattered. Its shards scattered across the world. An ancient evil searches for these lost fragments, destroying anything in their path. You must find them. Harness their power and put down this threat once and for all. Players wanted. Lågt självförtroende avslutar med Players wanted. Nu kan ni ansöka om att få spela våra spel. Snälla, kom We och spela want det. you, please. Okej, vad hade vi? Throne and Liberty. Kändes MMO-igt, va? Ja, det var ju Amazon Games och NCSoft, det här Guild Wars-utvecklaren, så det var, ja. Typsnittet var så här hårdrocksskivor från 80-talet. Ja, eller hur? Men det kanske kom i back in style, eller? Fråga inte, jag vet inte. Hear the battle call, cities rise and empires fall, but it's a war worth fighting. We're taking up our arms, held the line up, here we touch.
on fighting. It's a war worth the fight. Hey, this is not. Why can't Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light Tuesday Human. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an event season like you have never seen before. Trust me, for one of them, you will want to get your butt barbed wired. Very soon, you will get the deadliest summers to date. Okej, det har varit Samsung Gaming Hub, bla bla bla. Oj, det hände mycket här på kort tid. Det har varit ännu mer MMO, Warhaven. Som såg ut precis som det som var innan. Ja, det var svårt att skilja. Ja. Sen fick vi Party Animals. Alltså det där är jag jättenyfiken på. Det känns lite Fall Guys-aktigt på något sätt. Ja, men lite så här. Jättesöta djur som slår ner varandra brutalt. Ja, och allt med djur älskar du, om de är söta. Ja. Även att spöa dem. Jag fattar. Ja, men lite. Ja. Mörkare Fredrik. Ja. Sen det kom det någon designer från Dying Light och pratade. Jag hängde inte riktigt med. Nej, han var inne 5 sekunder. Det var ingen gameplay. Han bara stod och pratade om att man behövde en Barbed Wire Club eller någonting. Han hade kvällens minsta budget. Och sen klippte de till Crash Bandicoot direkt. Ja, exakt. Då kom Crash Team Rumble och det är bara så pang. Och nu kommer en yes. Oj, Alan Wake 2. Det här ska vi lyssna på. Good to see you. Looking dapper as always. Thank you. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what can we expect in the sequel. It's been quite a journey, yes. Yeah. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have 2 playable characters. It's a 50-50 split between them. They are on their own separate terrifying journeys through 2 different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw, obviously, at the PlayStation event, you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well,
That's a good question to ask going into this. So yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. Yes. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey. Okay. So how, and they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. Okay. And very quickly, the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AEW. And this horror story starts to come true around them. Interesting. So obviously it's, Alan is still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about, you said split 50-50. Do they have separate missions? Because I think you can play them in sort of different sequences or orders if you want, right? Yeah, we go into the experience playing as Saga. Okay. And it's a sequel, but it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive. And with that, all the players will be on that journey with her. And then we open up the experience so that you can hop to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out. And you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at kind of telling challenging, interesting narratives in unique ways. I mean, Remedy's always been known for that, and you especially, so we can't wait to see how these stories intertwine, I'm sure, throughout the experience. Today, though, I know you brought with you some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. So tell us, what are we going to see? Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay from Alan Wake 2. Thanks, Sam. Thank you. Sounds like somebody's home.
text on the heart is clearer now. Legible. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. I'm glad you're on this case with me, Anderson. Killer left a message. It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right! Okej, fick vi mer raw unedited gameplay från Alan Wake 2. Känslan? Early on. Early on. Nej men alltså jag tycker det ser riktigt jäkla bra ut. Det såg snyggt ut. Alltså Remedy gör jäkligt intressanta spel med egen stil och det här ser ju likadant ut. They engaged us on 2 planets, Avarax and Kadaku. I'll be straight with you, Titus. I have my reservations about your reinstatement. There could be questions. Will that be a problem? No, Captain. Tyranids! My pledge is eternal service. Xenos inbound! Eviscerate this abomination! Come forth and be slaughtered! Open the gates. Care to see if we can slay more Xenos for the Chiron? I thought a piece of that statue would offer more sport. Hold them back, damn it! For Ultramar! For the Emperor! Beautiful indie. Yes Your Grace Snowfall fick vi se där sist. Det måste väl vara en slags Yes Your Grace 2, va? Ja men det känns ju så. Alltså det ser ju otroligt läckert ut. Och innan dess fick vi Space Marine 2 som känns som ett sånt där spel man vill... Om man kommer hem efter en dag med tågförseningar, då jäklar. We gotta be ready. Nobody half-asses it this time. Ruby. On my mark. 5, 4, 3, 2, 1. Shot through the heart, and you're to blame. You give love a bad name.
Okej, John Carpenters Toxic Commando, ännu en zombieslaktare. Ja, precis. Och jag undrar hur mycket John Carpenter har med det att göra egentligen. Nej, apropå hur gammal Nicolas Cage är, hur gammal John Carpenter. Han... Ja. Lever han? Lever den jäveln? Ja, jag vet inte. Jag tänkte, Tom Clancy har gjort spel. Har han inte gjort, men han har satt sitt namn på spel i många år efter sin död. Det kanske Carpenter också gör. Ja, intressant. Nu ska vi kika lite på Baldur's Gate 3. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them. A new age is upon us. Gods have mercy on those who would stand in our way. A mad dog understands the yank of the leash on the hand of its master, but it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. This city is mine. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Okej, Baldur's Gate 3 fick vi se. Om man vill se hur en röstskådis jobbar, då kan man kolla på den trailern. De står alltså i en studio framför en mick. Rafflande. Ja, nej men Pepp i chatten här, Wacka är ju helt i gasen såklart. Oj, nu kör de in nu ska Spider-Man det snackas 2. lite Spider-Man 2, det måste vi lyssna på. Game director at Insomniac, Brian. Thanks for coming by. I know you guys are deep in development. First of all, it looks like we have some fancy art behind us. Is this the box? This is the box art. This okay. is, you know, this is it. Here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason, because this game features 2 Spider-Men, so we're really excited about it. Absolutely. Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with these sort of 2 characters. We saw some great gameplay at the PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2 villains, I think, in the game. There may be more. There are more. There are more out there, I 2 promise. main ones, but we have some new art to show of, we obviously, Kraven, we got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he factors in. So Kraven's very different from any character we've done. He's not, he's not powered by magic or, tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. And what's better than all of the Marvel characters that live in New York City? So Peter, Miles, and others, he's on the hunt. And others, ... Yes, yes. But Venom also, obviously, Symbiote is a part of this whole story, as we saw in the gameplay. There you go. Good reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this, can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell, what's the origin of Eddie Brock Venom? Or? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. Okay. Our goal was to tell an original story, something you haven't seen in the comics or the movies yet. Obviously, we love Venom for a reason. Yeah. All those things you love about the character are going to be there, but how the story plays out, who is Venom, you have to play the game to see how it goes. Really? Yeah. Wow. Okay. There's a bit of a tease. Now, obviously, the symbiote is a big part of the gameplay, and one of the things I think we were all struck with the footage that you showed at the PlayStation Showcase was, how that is going to really impact the gameplay when you're playing as, Peter. So tell us a bit about that and how, the gameplay is going to be dramatically different. Yeah, I mean, I think you saw it in just the raw power, the strength, and even the transformation of Peter's moves in that gameplay reveal. Yeah. We call him the acrobatic improviser, him and Miles, but you can tell there's a lot more strength, a lot more raw power, aggression, which you saw both in the moves and how Peter talks. So it's not just what happens in gameplay, it's what happens, how the story plays out. Interesting. So how it affects him as well. Yeah, I mean, you saw some of that, and there's much more of that journey when you play the game.
And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more of sort of I mean, the racing, city right? is pretty much doubled in size. So it's Manhattan, Queens, Brooklyn, and then being able to use the web wings to traverse at speeds way faster than they were before is really awesome. Hugely ambitious game you guys have been building over the past few years. We saw at the PlayStation event, it said at the end, fall 2023, and I think we're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're gonna make it this fall? You know, Jeff, I know you like exclusives. Yes. And I can promise you we are very confident what we're going to tell you right now. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Let's take a look. Nailing it, October 20th, Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Got it. Awesome. Well, Brian, thanks so much for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, and we'll check it out in October. Okej, där fick vi, det stora grejen var att vi fick ett releasedatum på Spider-Man 2. Ja, men precis. Jag trodde länge och väl att vad gör han där egentligen? Det kändes mest som att visa lite gammalt gameplay i bakgrunden, men datumet är ändå en big deal. Ja, 20 oktober. Det var rejäl överraskning. Det trodde man inte efter PlayStation Show ett par veckor sedan. Att de sparade det till det här. Ja, det är kul. Ja. Kul, det där är jag peppad på. Ja. Precis. Och en fråga i chatten också. Vem städar upp Spindelmannens alla nät? Ja. Our story is more than what hobbits and elves know. It is time we told it ourselves. With hammer and axe we mine and sculpt. Across Middle-earth, delving for riches. Yet the greatest treasure remains out of our reach. Moria. My fellow dwarves, rally together. It's time we took back our home. Okej, det har varit lite själv. Okej, här händer det mycket. Vad fick vi? Vi fick Pal World.
Ja, precis. Som var någon slags... Black Desert Online-expansion-ish. Ja, och sen fick vi Return to Moria, Lord of the Rings, som var lite förvirrande. Jag gillade det var flera 80%, olika genrer som slogs ihop. Och... Jag gillade 80% av trailern, sen kom den här tredjepersons action-biten och då kände jag bara Ja, det såg kul ut i början. Känslotorktumlare där. Det var på byggläget så här. Vi drog jag bara, här ska jag liksom mina, bygga lite och sen var det jättekonstigt. Och Palworld då, där hade vi en, vad någon skrev, gul Totoro med kulspruta. Nu händer det grejer. Pre-registration for Final... Okej, Final Fantasy Goes Mobile, Ever Crisis. Ja men precis, de har ju alltid kallat det här till så här, another chance to make a remake. Och jag satt här och tänkte bara datum, men det var bara pre-register, beta, bla bla bla, inget datum. Men du är ju Final Fantasy-kille. Ja, och du kände ändå att mobilspel, du skulle vilja testa. Ska jag någon gång spela mobilspel så ska det väl vara i det här fallet. Eller om det kommer söta djur med maskingevär. Men spännande att karaktärerna såg olika ut beroende på om de var fight eller inte. Det är en sån mismatch. Jag tycker de borde hållit sig till just det här som de visar när de har dialoger och så. Jag tycker det är... Life to the living, death to the dead. We are banishers. We end suffering for those who live. We bring closure to those who don't. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. I want to live. As the man says, we face a choice, simple and awful. I banish you. Death to the dead. Do we kill? To be together again? Or do we part forever? Come out, wherever you are. Come on, show yourself. Red. Every bloody time.それで今回の指令はあなた好みの単純な力仕事です。ある人物を警護していただきます。頼みましたよ。コードネーム上流。大丈夫か？ええ、お待たせしてしまって。トラブル発生。車はまだか？到着まで3分。何があった？お前らも今回り右すりゃ無事に帰れる。さもなきゃ
これから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。お前の名は俺に名はない。Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. change username to just Stan. Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to Capsule 12. Come in. You there, Stan? Green across the board. Looks like we're good. Definitely a leak here, Tim. How long has it been now? 3 years, 2 months and 17 days. What sort of operation are they running down here? These shouldn't be here. Someone there? This doesn't make sense. Is someone else down here? No. Are you there? Okej, där fick vi en batch på 3 spel igen. Först hade vi Banishers. Japp, Don't Nod, Life is Strange-studion. Just det. Och sen fick vi Like a Dragon, vad hette det? The Man Who Erased His Name. Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name. The Series Who Changed His Och sen fick vi raka motsatsen till det egentligen med Under the Waves. Ja, Under the Waves, men det har du provspelat, fått en förhandstitt på. På Gamescom där, precis. Alltså jag tycker väldigt så här jättelångsamt, alltså skön stämning. Ja, jag tror det verkligen kan bli en pärla. 29 augusti. Season 4 next week. Okej, Warzone Season 4. Ännu en säsong nästa vecka. Ja, så det var ju... Så kul, det kan säkert bli stort det här spelet. Vad heter det? Call of någonting. Wild, eller vad heter det? Call of the Wild. Det kan nog bli någonting. Ja. Ni vet vad ni hörde det först. Vet inte. Nu är det Porsche som fyller 75. Nu har en Porsche här som fyller 75. Vad undrar man ju varför? Ja, för att jag inte tror... För att de fylls. Ja, den är med. Ja, det är väldigt oklart. Det är inte Forza, för den lär ju bli på söndag. Ja, så är det.
Det var ändå som är du överväldigad? Porsche-brandad Xbox i färg. Mer skriker den här Porsche när du ser den? Nej, jag tänker med statusbilen Porsche. Det ser ut som en jättestor popcorn. Ja. Så någon som har fått alldeles för mycket färgkriter. Ja. Så man har fått 75 av 100 på PC Gamer i betyg. Det är Ja. Och nu ser det ut som det blir mobilspel, Fae Farm. Vad hette det för något? Fae Farm, va? Fae Farm. Fail Farm hette det inte. Nej. Dear friend, life in Azoria's been treating me well. Days pass so quickly. Before I know it, they turn into seasons. It's been a breath of fresh air. I think we found a way to get cozy and settle in. But there's something more I've been itching to explore. Realms where magic comes to meet us. As long as we're prepared, we can face anything. So, what do you say? There's so much yet to discover. Are you ready? Fae Farm. Det var väl så gulligt som man fick ont i tänderna. Ja, det där var... Nej, var inte... Det var för långt från mig, kände jag. Om jag inte hade diabetes så skulle jag fått det nu. Så det var så sött och fint så. Ja, nej, det kände jag inte. Nej. Jag är fortfarande kvar lite i den här stackars Porsche-Xboxen. Ja. Och nu ska de prata Collectible Cards, Marvel Snap. Ja, det här Marvels. Jag har aldrig spelat det. Det har jag faktiskt spelat, mobilspelet. Men det finns väl även på PC nu, tror jag. Jaha, tror jag, ja. Oj, han var hypad. Ska vi lyssna på hype? Emotes, yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I love the enthusiasm, Ben. That's what I got. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you for us to watch, right? Oh, yeah. So, listen. I am incredible at card games, so I often win. But some people, and maybe you've had this experience, Jeff, some people lose. Yeah. Okay. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. Yeah. But sometimes, sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Oh, snap! Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. Labuntus 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Now you're just being mean. Jaha, där fick vi någon form av comic relief. Entusiasmen där ändå från han... Marvel-killen, han var helt galen. Det piggade ju upp. Penn och eller Teller. Penn och eller Teller, verkligen. Nu är det reklam tror jag, Nerdwallet. Nerdwallet kan vi skita i. Men, och sen, det var ändå intressant att den entusiasmen och de skulle visa deras biggest update yet som man knappt fick se, utan istället var den här killen som jag tror är någon form av influencer och brukar göra roliga videos. Nu kör vi vidare.
risked everything to save your kind. From an ancient evil. Fight with honor. Vanquish the wicked. And you may prove worthy of your legacy. Wayfinders, do you remember the fall? The gloom descended on Skylight. You rallied to protect the beacon, and paid a terrible price. You fell, and the world was broken. Remember who you were, who you are, and return to us. This world needs champions. Steve, seriously, you don't stand a chance. Project under construction. What'd you say, guys? One more game? Good morning, scavenger. Scan your surroundings to retrieve and recycle anything that could be of value to Scavex. Captain's log, stardate 43152.4. Our fleet is cautiously entering hostile territory, and the crew is standing by in case they want contact. We are the Borg. Lower your shields and surrender your ships. Your culture will adapt to service us. Resistance is futile. Hey there, Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah, right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. This is gonna be fun. We're silly. Ha! Swung a little wide there. Well, aren't we a tall glass of water? Me? I'm more of a Hawaiian punch. I'm guessing you don't fight much outside of your car now, do you? Look, Clown, I don't need 4 wheels to kick your ass. Any chance we can get this back in the cars? How about a little kill music?
She had dumps like a truck. That's like what? All night long. Let me see that thong. Like it when the beat go. Da-da-da-da. Baby, let your booty go. Da-da-da-da. Girl, do you want to show? The thong. Do you love the silver-haired god? Then don't lie to me. Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. You said you were coming to my show, and then you shot at me. It was a misunderstanding. I've been getting shot at ever since I can remember. It's a forced habit, I guess. Sounds like you have trust issues. Who has it? Okej, där fick vi Will Arnett hemifrån med mobilen. Älskar Will Arnett för övrigt, men det här var ju lite Twisted Metal. Ja, och innan dess var det rymdspel på rymdspel på rymdspel. Så... Ja, exakt. Det gick fort där. Det var Stellaris Nexus, det var Star Trek Infinite och nu hoppar vi in i nästa. Goddess of time. Receive my light, Lisvanger. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. That's another me. I look good. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. You're coming with me. You're not the only one who can be in multiple places at once. I will become Legion and crush these demons. Onwards! I can feel that there are more. Okej, vi hann få Lysfanga, The Time någonting twisting concept. Jag blev otroligt stressad. XCOM i realtid. Ja, Men det var lite att man skulle rewinda sina actions, det var ju vad han upptäckte. Precis. Ja. Och nu verkar det här komma, oj nu är det någon som vill kliva in på scenen där. Men sakta. Är det inte... Ska vi lyssna på det här kanske? Vi kollar vad man säger. Ja. Cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I am playing the main character, Jack, as seen behind me. He is a battle mage that controls all three forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done. Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast. You, Gina Torres in it. Lots of amazing actors in this incredible, really high production value game that's coming out this summer. We don't have to wait long for it. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the most epic sort of parts of the game, right? Yeah. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. All right, let's take a look at some brand new gameplay from Immortals of Avium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. And we're still losing. Welcome aboard, Immortal. What's our bearing, sir? North by northeast, 5 knots.
We'll catch him, sir. Get to the control room and protect Selko. Zendara and I will hold off the Rashanians down here. Got it. Gotta get to the control room. I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you. You're what's called a triarch. The Pentasod has gifted you with the ability to manifest all three colors of magic. We're only going to win this one together. Sigil up. Okej, då hade vi Mortals of Aveum som kommer i sommar. Extra allt kändes det som, va? Ja, och allt på en lite gång. till på det. Boston-gurka på toppen på det. Ja. Det var vissa saker som såg lite coolt ut. Mm. Jag gillade i början när vi gick på den här stora kolossen. Det var lite så här Bioshock-känsla och det. Och sen var det ju maxade fighter. Ja, alltså mitt problem med det här spelet är att jag inte riktigt får något grepp om det, vad det är för någonting riktigt. Det känns, ja, men det skulle kunna vara lite en dark horse där. Fortnite Wilds. Så ska de börja prata om Fortnite Wilds. Ja, men då kikar vi väl på det då.
Okej, där hade vi då lite Fortnite Wilds som, ja det är väl som alla de här Fortnite-säsongerna, det är egentligen exakt samma spel. Men det är en ny karta, det är nya skins att köpa, lite nya fordon och vapen och så vidare. Ja, de vet om man har intresset uppe vid sina spel, alltså, eller för sitt spel, de är otroligt duktiga på att uppdatera det. Ja men verkligen. Intresse vid liv. Ja, det är ju inte vår titel, men kidsen älskar det ju. Ja. Om de inte redan såg nu skulle de nog svimma när de såg det här. Precis. Fortnite Hike, Fortnite Jumanji, Fortnite Jurassic Park, ja. Fortnite Bengt Alster Edition. Jag skulle köpa Fortnite Bengt Alster Edition. Nu kör vi! Ja. We're true. We're still here at the scene of this terrible disaster, caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Amidst the wreckage of the expressway, search and rescue operations are already in progress. Just look at it all. It's so green. Even after everything we've done to it, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. I was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? And you're asking me this? This is gonna sound crazy, but as far as I know, Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. The life stream. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Shadows of the Mad, I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what? Well now, think we woke it up. Angered it, more like. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest, Elena. She may be new, but she's still a Turk. Keep her away from me! They say she's a monster, that she can peer inside you, into the very depths of your soul, that she can become those you hate, those you fear, those you love. Bring him in. You murdered my dad! You burned my village! You know that I killed her. So, who is she? Okej, vad fick vi här för något, Fredrik? Final Fantasy 7 Rebirth, det är en stor överraskning tycker jag. Alltså de har ju precis börjat så här tweeta igen lite om det här, för det har varit mest ljus på Final Fantasy 16 nu på sista tiden, men nu kom det här och inte ett datum, men nu vet vi åtminstone att det inte var på den här sidan 2023 utan att det är nästa år. Och att det kom ikväll, det är kvällens stora överraskning för min del. Ja. Kul med ett spel som Yohio är med i. Ja. Exakt. Jaha, spännande. Okej, vad är din största överraskning ikväll, Fredrik? Ja, men det får jag säga. Det är verkligen så. Och så just det här som, 2 discs. Ja.
Då måste det vara dubbelt så bra. Ja, rensa skivhyllan någon gång. Ja, precis. Nu är det nya diskar. Oj, sa han hej då? Jaha. Vad hände? Jag hörde Cyberpunk någonting, men... Ja, det får vi... Nej, nu ska det hända något. Jag tror det är Cyberpunk. Varför reser sig folk? Är det slut? Nej. Missade vi... Det var slut! Det var inget Cyberpunk. What? Ja. Kan du backa bandet får vi se. Oj! Ja, men då var Final Fantasy 7 Rebirth det de stora de gick ut på då. Ja. Ja, intressant. Jag känner mig lite lurad. Ja, men man var ju så säker på Cyberpunk. Ja. Jag har läst på FZ. Ja, precis. Fake news, Thomas. Ja. Vet du hur vi är. Ja. Sån är FZ. Ja, men ändå. Känslor, Daniel, du sitter där och... Ja, men alltså har jag suttit och hållit mig från att kissa för det här? Skulle inte komma ut någonting mer här? Du är så besviken så gå nu bara, gå du. Nej men alltså, jaha, okej. Hur smälter vi det här då? Ja, kan väl kora kvällens stora vinnare i alla fall. Det måste ju vara Sony och PlayStation. De har två PS5-exklusiva titlar som de 2 största namnen. Ja. Just det. Spider-Man och Final Fantasy 7. På något sätt var det nästan en större kväll än deras egen PlayStation-show. Ja, det var ju gameplay från Spider-Man. Det var ju det som var, let's face it, det var det som var det stora där. Det var ju 2 grejer. Den visar någonting nu ändå här. Det är kappet. Oj. Är det något mer de ska visa eller? De skulle ju sätta igång någon så här, var det Double Fine? Ja, det gjorde det, så du vet. Precis, men det är där det här någon så här Cuphead. indie-grej som kommer efteråt, eller hur? Det är väl det bara, ja. Just det. Physical edition. Nu blir det ännu mer diskar. Håll i er. Okej, det där var en physical edition. Det där var ändå en physical edition ändå. Det var det. Får vi en fysisk Tim Schafer nu då, får vi se. Det fick vi. Det fick vi. Okej, man kan alltså, om man vill grotta ner sig i lite indie-spel här som kommer efteråt. Precis, sen kan man ju diskutera hur indie Double Fine är, som ägs av Microsoft, men... Tim Schafer, man är beredd att förlåta honom allt. Ja, faktiskt. Okej, men ska vi försöka, vad har vi sett då? Det gick ju ut här hårt med Prince of Persia, någon slags teen edition. Ja. Kändes det som. Ja. Alltså, ett spel, jag gillade inte designen whatsoever, men det såg kul ut. Fredrik skrev kvällens höjdpunkt. Tackar. Jag har suttit här i 1 timme och 50 minuter innan det kom. Det var ja. Suttit och hållit på det alltså, Jonsson. Ja, men okej. Prince of Persia hade vi. Det var ju spännande för att det kändes ju... Dels är det ju ett gammalt IP, men det skulle ju försöka locka till sig någon slags ung målgrupp, det var ju tydligt. Det känns som en väldigt märklig satsning. Ja, det kan ju vara kul, men... Ja, men alltså man kände igen, var det C64 spelade på tror jag, originalet. Och det var ju de här taggarna som hoppade upp, eller som man ramlade ner på, det var ju svinsvårt verkligen. Det såg ut som att det hade lite de dragen. Sen var det en massa annat som absolut inte hade de dragen. Nej, och det var ju också överraskande för att man väntade ju på den här Prince of Persia Sands of Time-remaken. Ja. Men nu kom det här istället, och vad håller de på med nu? Oj, nu... Nej, jag har tagit bort det var bara vi som såg den. Vi kollar inte på indie-streamen nu. Ja, men okej, och sen fick vi lite Mortal Kombat 1. Inte så lite. Nej, väldigt mycket. Det var snack om att Jean-Claude Van Damme skulle vara med där. Det var köttigt. Det var gore, kan man lugnt säga. Precis. Man väntade sig mest bara att Jeff Keighley och den här Mortal Kombat-killen skulle börja slåss mot varandra. För de stod uppställda liksom. Det hade man ju velat. Ja. Slita huvudet, ta fram en det hade väl ändå varit underbart. Finish him! Ja. Jaha, okej. Och sen var det lite Path of Exile 2. Vi hade Exoprimal och sen kom Nicolas Cage in i grön kavaj.
för att snacka Dead by Daylight. Och han var ju härlig, för han var ju sig själv. Ja. Han kändes inte regisserad whatsoever. Nej. Sen fick vi se vad han var med i och det var ju... Underwhelming. Regisserad där heller, utan han hade nollläget på ansiktet. Som han hade lånat ut en stillbild av sitt ansikte. Ja, precis. Jag tror att någon i chatten skrev det också. Nicolas Cage, han är alltid 200% Nicolas Cage. Ja. Han är som man tror att han ska vara ännu mer. Ingen Hideo Kojima skriver Martin här och det är också en skräll. Ja, just det. Det Han verkar vara i USA nu, liksom. Eller han är i USA nu. Ja. Stalkar honom, eller? Nej, det är Thomas. Thomas stalkar, du följer han på alla sociala medier. Ja, så är det. Ja, jag förstår. Ja. Jaha, vad hade vi mer då? Sen var det inte, det var ju lite Witchfire, det var något PSVR 2 Co-op. Brand New Sonic Superstars. Ja, men det är så... Det såg ändå hyggligt ut. Det är hyggligt ut. Ja. Men det gör väl det Sonic ska göra. Det är ju snabb 2D. Liksom. Så var det lite co-op samarbete eller tävling mot varandra. Det var det blir. Men man har ju inte så höga förväntningar på Sonic. Det var ju som någon skrev i chatten. Ett Sonic som inte ser röv ut. Ja. Det var länge sedan man hörde det om Mario, om vi säger så. Ja, exakt. Det är en annan. De spelar lite olika ligor där. Men sen hade vi Lies of P. Det såg ju ändå fint ut. Det fick man i alla fall en härlig känsla för, kände jag. Ja. Det var lite härlig skön musik, en slags Edith Piaf-vibbar. Kanske till och med var Edith Piaf. Men det kom in så här lite god smak mitt i alltihopa efter det här Prince of Persia som kändes det var även precis innan Pinocchio var den här bröstfysik the game. Ja, just det. Så det också, ja. Nej, men Lives of P. Ja, men det är väl ändå där i någon slags toppskikt över det vi såg ikväll, känner jag, som man gillade. Sen hade vi väl kvällens sämsta självförtroende. Det var spelet Throne and Liberty som avslutade med Players Wanted. Snälla. Ja, det var inte så kul. Sen dök det upp något mer, MMO Warhaven. Party Animals. Vi fick datum också. Jag har redan glömt datumet. September någon gång skulle komma. 20 september kanske. Ja, men det där ser ju kul ut. Ja. Söta djur som slåss och lite Fall Guys-aktigt och så vidare. Vad mer behöver man? Nej, det var ett Fredrik-spel. Ja. Seriemördare Fredrik som vi kallar honom här. Ja. Ja, men det är ändå gulliga seriemord. Ja, det får man ge mig. Ja, så länge det inte eskalerar så är jag tacksam. Chatten, vad gillade ni ikväll? Vad har ni? Jag ser att ni pratar lite Lies of P mycket. Eller vad saknade ni kanske också? Jag ser någon hade hoppats på Death Stranding 2. Det har ju ryktats lite, det hade ju känts som att det hade varit kul. Ja, men lite så att Kojima kom till... Alltså Jeff Keighley gillar ju att ta in Kojima på scen. Och, men det trodde man nästan, men... Sen hade vi någon förvirrad del där någon kille från Dying Light kom in och pratade. Vi missade lite vad han sa, ska vi säga. Men det var över på 2 sekunder. Det var över snabbt. Jag vet inte vad för spännande han berättade, men den var svår. Och så klippte de till något annat. Det är lite kutym att det är någon som är inne och pratar så brukar det följas upp av det han har pratat om. Jag tror att jag skulle få en trailer eller ett gameplay eller någonting, men det fick vi inte. Så det var ju förvirrande här, det får vi väl se då. Sen var det ju då Alan Wake 2. Och där fick vi se lite mer early on in the game. Early on. Ja. Nummer 1 får man väl ändå säga att man älskar ju Sam Lake och hans Finlands engelska. Så avväpnande efter en sån här kväll när man hör Jeff Keighley att höra han komma och prata. Det blir man ju glad över. Man blir glad över att få se Max Payne på scenen. Ja. Det är också härligt. Lite kul, jag gillar i alla fall att han ser lite nervös ut där uppe. Man får vara en annan affischpojke, liksom omslagspojke i 25-30 år. Liksom. Han är en människa som alla andra. Det är inte så jävla bekvämt. Så det är lite kul att se. Han är inte Max Payne privat, så att säga. Nej, det är inte. Kanske vi ska vara glada för. En annan sorts ångest. Men känslan var ju där lite också att han berättade lite väl mycket om spelet. Ja! Alltså, han skulle ju på något sätt försöka hålla sig till mekaniken i spelet, men det kändes som att han började lägga till saker som att det här kan du göra till the end och så vidare. Det är nerverna. Det är nerverna, precis. Sami, kom igen nu. Men det man såg var ju väldigt snyggt.
Ja, det Och var jag tänkte lite på som ljudet också. Att, kommer du ihåg i början när det blåste in och liksom... Just den där vinden tänkte jag också på när man såg det här. Det var... Och det var någonting när de sköt också som kändes att det var så här riktigt bra ljud. Det var min känsla här, jag vet inte. Men det såg snyggt ut. Det lovar ju mer i alla fall än Wake 2. Det ska bli kul att kolla in. Ja, Popcorn-Xboxen pratar de här nu. Ja. Det här Porsche-Xboxen. Det ser ut som... nej. Tivoli-Xboxen. Ja. Jaha, kom det något mer kul? Vi hade Warhammer 40K, Space Marine 2, John Carpenters Toxic Commando. Det var väl inte mer än att det var John Bon Jovi-låtar i den trailern och så var John Carpenter som inte vet vad han egentligen har gjort. 2 stycken John, själva spelet. Fick lite också underwhelming trailer när de pratade Baldur's Gate 3. För då fick man med sig en röstskådis stå i studion. Ja, jag kände nu är det väl dags att de så här vevar upp hypen nu när det släpps i augusti. Det var ju sånt spel man trodde länge absolut inte skulle komma. Och nu har det varit early access länge. Så det... Sen, Spider-Man 2 då, fick vi ett datum. Ja, det var ju kul. Man trodde ju liksom där, de stod och pratade, man bara där. Sen bara, datum, och det visar de inte på PlayStation-showen. Nej, det är ju ganska överraskande. Det var lite gameplay därifrån också, men alltså, jag trodde inte det skulle komma någonting från Sony så här. Det är ju rätt intressant, och det var ju ingenting Xbox-specifikt om man ska jämföra. Så det var bara Sony-grejer. Men det var ju ganska mycket gameplay på Sony-showen från Spider-Man 2. Det var ju ordentligt. Så att de ville väl liksom ha någonting att komma med här också. Men vad sa vi nu? 20 oktober, kul, för jag har gått och väntat på ett datum för det. Och det är så många rykten. Lägger ut en bombmatta inför Xbox-showen på söndag. Ja, men lite så. Och det var så himla mycket snack om att det ska släppas i september, så att det blev oktober nu. Det är ju bara rykten, så att det är ju... Ja, men det har ändå varit flera rykten tycker jag, så det... Eller så har de bara ändrat det av ren, spite, trots... Ja, precis. Nej, inte släppa september. Nej. Jaha, hade vi något mer kul? Det swishade förbi något Lord of the Rings-spel där, Return to Moria. Som vi blev glada, först bara wii! Var det en klassisk gladbesvikelse? Ja, gladbesviken. Ja, verkligen. Men som började som någon slags lite, man höll på att mina, man byggde lite grejer och sen var det kaos. Precis, man hörde ju de här som pratar så här typiskt dvärg Lord of the Rings, och de pratar i filmerna där liksom, man kände bara det här mysigt, sen bara blev det jättebig action. Förväntningarna ser ut som någon sån sinuskurva under en hjärtattack i studion. Så upp och ner. Ja. Och i slutet bara... Flatlining. The game. Men det här såg ju kul ut också, Under the Waves. Ja. Det tyckte jag såg mysigt ut. Och det hade du förhandstittat lite och spelat. Precis, jag spelade på Gamescom där. Tror inte jag skrev någon text om det dock, men I can vouch for it. Och det var det i augusti eller någonting? Ja, jag missade datumet där. Jag tror det var augusti, september någonting, så det är ganska snart. Det 29 augusti fick jag i huvudet nu. Ja, men jag tror det. Stämmer. Ja, men det är kul. Det var ju lite... Vad heter den här Wes Anderson-filmen? Han hade också sån här... Var han under i vattnet så hade han röd mössa på sig. Life Aquatic eller någonting. Fick lite sådana vibbar. Nej. Vi fick en Porsche-brandad Xbox. Ja, vi fick lite Xbox-content. Ja, det fick vi. Just det. Jag var otroligt färgglad. Den ska bli kul att spela på. Jag tyckte det var kul, det var som någon skrev i chatten, jag höll med, den var lite fulsnygg. Men den andra kändes inte Porsche. Jag skulle kunna tänka mig att säga att den är ful. Ja, det är du alltså, okej. Där sa du någonting, Porsche, alltså om man ställer den framför sig, man tänker ju absolut inte Porsche. Nej, men det var karneval snarare. Ja. Eller någonting. Det kanske är som en piñata, man slår på den och så ser man vad som kommer ut. Ja. Pröva. Vad hade vi mer då? Vi hade kvällens mest entusiastiska kille var från Marvel Snap. Wow. Han fick fart på mig där. Jag gillar honom, jag tyckte han var bra. Jag var rolig. Det kändes ändå som att det behövdes eftersom hela showen höll på flatlina. Men då kom han i alla fall in och tryckte. Och det var ändå så att till och med Jeff var lite så här. I love the enthusiasm. Ja, precis.
Ja, men det var kul. I brist på annat, för att sen var det bara någon förvirrad trailer om deras Marvel Snap Update. Inget ont om Marvel Snap, jag brukar spela ibland. Det är faktiskt ganska kul om man gillar den typen av spel. Men jag kände, jag som inte spelat Marvel Snap, jag blev ju inte mer Du fattar ju sugen. ingenting, eller hur? Nej, för att det var ju nej. ingenting från spelet. Jag blev lite entusiasmerad, det får man ju igen. Ja. Ja, hade vi något mer? Sen kom det lite ett sjok av sci-fi-spel där. Just det, Star Trek och ja, vi Stellaris hade, och... Precis. Och sen hade vi Will Arnett som var inne med sin mobil och ville berätta att han röstskådis i Twisted Metal. Som en serie på Peacock. Just det. Man spelar någon galen clown eller någonting. Sen hade vi börjat närma sig slutet där. Då hade vi någon Lysfanga. Lysfanga, var det hade? Det var någon sån här rewind time-grej. Ja, det var den där som... Mellansekvenserna såg otrolig ut. Sen kom själva gameplayet och jag kände mig jättestressad. Det var XCOM-grejen, ja. Just det. Ja. Ja, och sen kom ju den här Immortals of Aveum. Som vill göra allting på en gång. Ja, precis. Men som hade en del spännande inslag. Så framförallt inte så jäkla generiskt ut som mycket av vi såg ikväll. Det var ju mycket vi såg. Det var mycket stora svärd. Ja. Det var lite zombies, det var lite rymd, det var lite grejer sådär. Men där hade ändå första känslan var att det kunde vara lite eget. Och jag gillade den här stora guldkolossen man sprang omkring och var på. Det känns som en rolig setting. Det tycker jag var kul. Och sen då hade de då sparat det bästa till sist. Det var först då Fortnite Wilds. När alla kids har gått och lagt sig. Alla kids har gått och lagt sig här i alla fall. It's a school night. Ja, och det var väl också något sånt här som vi visste skulle komma. Och det var liksom, ja. Det släpps väl imorgon, tror jag. Ja, så för oss var det väl inte superroligt. Och sen kom då The Show Closer. Final Fantasy 7 Rebirth. Ska du säga några ord om det, Fredrik? Det här är ju ditt spel, din genre. Det är verkligen mitt spel och jag kan ändå förstå att det kändes ju inte sådär. Det var ingen bra sätt att avsluta showen på, för de liksom som de inbitna, de är väldigt inbitna och många andra känner bara Så vad var Cyberpunk? Ja, det var ju uttalat av Jeff Keighley om inte jag minns fel. Jag satt och kollade på det rätt noga. Jag är nästan säker på att han sa att det skulle vara någonting. Alltså här undrar man vad som kan ha hänt. Sen har de själva sagt att det ska vara i juni ska de visa upp det. Just det var lite flaxigt. Man tänkte okej, det blir någonting här så kanske någonting på söndag på Xbox-showen. Fast så blev det inte. Han sa någonting i slutet som vi missade. Jag vet inte vad det var. Det gick väl, alltså det var bara, nej då. Ja. Det gick väldigt fort och sen bara restes det alla. Liksom. Det är, ja, men okej. Okej, men betyg 1-5 på Summer Game Fest 2023. Thomas, du börjar. Ja, du får väl en 3 i alla fall för att det är ett par feta överraskningar. Det är framförallt de här 2. Alan Wake är kul att se, det var ingen överraskning. Men, Spider-Man och Final Fantasy det var ju helt otippat. Ja. Och det är ju 2 riktigt feta spel så att det lyfter hela showen för den var ju ganska blek i övrigt. Vill jag säga. Säger du då, Fredrik? Ja, men jag säger en förvirrad 3. En förvirrad 3. För allting, det spretar åt alla håll och det trodde jag nästan det skulle göra också. Men jag säger som Thomas, just det här Spider-Man-datumet och Final Fantasy 7 Rebirth som bara kom där från ingenstans. Jag kommer ju liksom gå hem och titta på trailern och liksom skärskåda den och kolla på den riktigt noga. Alla detaljer liksom. Men jag tycker det är lite för snälla. Jag skulle nog sätta en 2 alltså. Okay. För jag kände lite mer så här, Spider-Man 2 är all ära, men det var bara ett datum. Alltså det är roligare när det kommer nytt gameplay eller nya titlar. Spider-Man visste vi väldigt mycket om, vi visste att det skulle komma i år. Det är klart det är härligt med ett datum, men det är så här. Annars tyckte jag att det var lite för svagt alltså. Du får bara en 2 av mig, känner jag ändå. Fesiummet skriver Martin här. Vad säger chatten? Vi har fått lite betyg här. Lärben 2, Jonsred 3, 2, 3, 3, 3, 3,5. Vad är det där? 1 av 5 tack vare Cage. Nicolas Cage höjde det från 0 till 1. Ja, stark 2 säger jag då på grund av att Nicolas Cage var med. Det får jag ändå säga. Det tyckte jag var roligt. Utan Nick 0 av 5. Ja. Men okej, ska vi ta med oss någon varsin favorit härifrån då? Ja. Jag börjar först så jag kan sno då. Då kör jag Lies of P. Det tror jag ändå att jag kände
mest känslor för. Ja. Ja, den var läckrast ska jag nästan säga, men spelmässigt så tar jag Alan Wake 2. Ja. Jag var ju liksom så här kluven mellan Alan Wake 2 och Final Fantasy 7 Rebirth. Men då tar jag Final Fantasy 7 Rebirth, för det hade ingen tagit än. Trodde någon skulle ta den? Nej, det trodde jag inte. Jag hade en på känn hade jag faktiskt. Inte båda, men en. Ja, favoriten var helt klart Marvel Snap med deras nya Battle Pass. Jag vet inte om han är ironisk eller inte. Svårt att avgöra här. Fredriks ben, 6 av 6. Fredriks ben ändå. Det var ett Basic Instinct moment som någon skrev i chatten. Ja, det var ju ändå offensive content som utlovades. Att det skulle komma från oss, det trodde jag inte, men varsågod. Ja, nej men hörni, ska vi wrappa upp för ikväll. Tusen tack till alla som var med. Jättekul, kul att ni var aktiva i chatten. Vi är ju tillbaka med en till sån här sändning på söndag. Ja. Vet du vilken tid förresten på söndag? Tror det börjar klockan 19. Ja. Tror det börjar klockan 19. Jo, men och det ska då det vara. är det alltså Microsoft Xbox Showcase. Xbox och Bethesda. Just det. Ja, det kan ju bli spännande. Ja. Och framförallt så följs ju den direkt av en Starfield Showcase. Precis. Och där har man ju också höga förväntningar på att få se gott det här mycket nu. godis. Alltså när man har ett helt eget showcase till ett spel, då borde det hända grejer. Ja. Får visa. Ja. Hur trött är Todd Howard? Ja. Men hörni, glöm inte att tumma upp om ni gillade det här. Det var jätteroligt. Skriv en kommentar om ni känner för det. Snacka vidare på FZ.se i vårt forum eller nyheterna. Det kommer att dyka upp en trailersammanfattning från Summer Game Fest så småningom. Där ni kommer att ha hela listan med allting som visades. Om ni vill gå in och kika. Sammanfattar allting som ja, ikväll. Johnny, vår stjärna, sitter och jobbar nu och fixar det as we speak. Så det är superhärligt. Tusen tack till alla som var med. Tack för alla snälla ord. Ni som säger att ni gillade streamen. Det blir vi superglada för. Sånt gillar man ju. Ja, men verkligen. Det är vi ödmjuka inför. Fan vad härligt att höra. Och jag tycker det var fint ändå när man märkte att showen gick lite ner. Chatten höll igång liksom. Alltså chatten är ju 5 av 5. Ja, det var jättekul. Jättemysigt. Ja. Superroligt hörni. Sköt om er. Tag och lägg er och så syns vi på FZ.se imorgon om inte annat. Det gör vi. Ja. Ha det fint. Hej då! Vi har inget outro. Vi bara stänger av. Pimpa. Pimpa!